Hej och välkomna till Packat och klarts första program år 2003. Det är faktiskt det 17:e året som vi sänder nu. Och 17 år är väl en bra ålder. Mogen men fortfarande nyfiken. Idag så börjar vi på hög höjd. Men hur hamnar jag här? Ja, det får ni veta snart. Och vi ska alltså åka skidor i dagens program också. Men inte här. Även om man skulle kunna göra det här borta i bergen. För vi är mitt i Turkiet, i ett område som heter Kappadokien. Fast vi ska börja där bortåt, vid Turkiets solkust, dit de flesta svenskar åker. Kolla kartan här först. Och med solkusten menar jag Turkiets södra del som gränsar mot Medelhavet, med Antalya som huvudort. Men det här är Alanya, någon timme öster om Antalya. Och så här är ni väl vana att se Turkiet. Strandliv, shopping, sevärdheter och kultur i en lagom blandning. Turkiet susade upp som en komet på den svenska charterhimlen i början på 90-talet. För att sen, bland annat på grund av oroligheter, få en nedgång. Nu är Turkiet tillbaka, fullt ut och lite till i våra resebroschyrer. En typisk aktivitet här i Alanya är att hoppa på någon av de många båtarna som gör kortare eller längre dagsturer. Den turen jag tar går bland annat runt den stora halvön i stan där det finns flera grottor. Och här är det populärt att hoppa från hög höjd. Den veckan jag är i Turkiet händer det något speciellt i helgen. Den blir perfekt på lördag. Good. I can do like this. Okay, I think yeah. 15 million. Yeah. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Have a nice time. Yeah, same to you. Bye. Men jag tycker väl att vi ska våga oss och ge oss iväg ifrån turistområdena och upptäcka lite riktiga Turkiet. Jag har läst ganska mycket om ett ställe som heter Kappadokien där det ska vara väldigt vackert. Och det är enkelt att ta sig runt i Turkiet, säger jag. Trots att jag inte har varit här förut så ska vi nu våga hoppa på en buss och ge oss iväg. Bussresan från kusten upp, nästan mitt in i Turkiet, tar faktiskt en hel dag. Mitt mål är staden Ürgüp. Nu är det lördag kväll i Turkiet och nu ska jag faktiskt avslöja en hemlighet. Det här är inte direkt sändning. Det är inspelat för ganska länge sedan. Och det är en speciell lördag kväll ikväll. Så därför har vi de här flaggorna med oss. Och vi ska in till Halik Gevrek och kolla på någonting på tv. Något speciellt. Men det börjar snart, vi måste skynda oss. Kolla här nu. I got some flags for you. Ja, danke. Thank you. Ja, visst är det ju en song contest vi ska se tillsammans. Jag med mitt musikintresse kan ju inte missa den. I början här när jag delade ut flaggorna var ju stämningen lite tryckt sådär. Men det är inte så konstigt, vi är ju faktiskt rivaler. Sverige mot Turkiet här ikväll. Vill du bara lätta en aning, nu har chipset och godiset kommit fram här så att det här kan bli en riktig höjda kväll. Och sen så var ju Turkiets tur. Men är mina nya kompisar nöjda med den turkiska 16:e platsen då? No, I'm not. It wasn't so good song, so that's why we didn't get enough points. So sorry for Turkey. Det bor 67 miljoner i Turkiet. Huvudstaden heter Ankara. Turkiets yta är nästan dubbelt så stor som Sveriges. Och prisläget är 76% med Sverige som 100. Och Turkiet har aldrig vunnit Eurovision Song Contest. Nu en liten shoppingkoll. Mycket mattor. Smycken och grejer. De här dockorna. Väldigt speciella.
lokala då. Det är dans också. Titta. Ja, jättefint. Nej, I can try. No, I can't prova den där. Antikviteter. Allt är inte riktigt öppet idag, det är ju söndag. De har väl baksmälla efter gårdagens melodifestival kanske. Gick ju inte så bra. Det är ungefär vad man kan handla här. Eftersom jag inte brytt mig om att ha hyrbil på den här resan så hyrde jag istället en cykel. 200 kronor per dag kostar den. Nu tänkte jag då cykla runt i det här speciella landskapet som bara finns här i Kappadokien. Mitt första mål är den lilla krukmakarstaden Avanos. Här vill jag prova på att dreja. Och hos herr Galip ska det gå att få en lektion. Jag vet inte om ni ser vad det här är för någonting. Jag tror inte ni gör det. Jo, det är över 1 miljon hårtussar som Galip samlat ihop. Kvinnliga besökare får lämna en tofs med namn och adress. Och så har han en utlottning en gång om året. Och då får 10 tjejer komma tillbaka och få en gratis drejkurs. Wow, gratis alltså. Det är lite äckligt tycker jag det här är, va? Det kan vara ett hår. Så, nu ska vi prova själv. Fast du... Ja, ja! Amal, nej! Tum. Jag har aldrig provat det här förr. Jag har gett upp tanken på att göra en tekanna för att det gick inte riktigt, men... Vad tror ni det här är då? Vi är jättenöjda båda två. Det är faktiskt inte alls så obscent som det kan verka. Ni kommer alldeles strax förstå vad det är jag har gjort för någonting. Titta på det här nu, titta på det här. Ja, för bergen här i Kappadokien har en lite speciell form. De har blivit så för att bergen består av vulkanisk tuff. Det är väldigt poröst och lättformat det där materialet. Och med åren har vind, erosion och vatten gjort att de fått former av svampar, fallosar och koner. Visst ser det märkligt och häftigt ut. Att cykla omkring här känns helt rätt. På flera håll finns till och med utmärkta cykelbanor. Jag rör mig i området mellan Yrgup, Avanos och Gröme. Det är bara någon knapp mil i avstånd mellan de små orterna. Och här kommer jag till det lilla stället Utishar med sin naturliga bergsfästning. Ni såg den här fästningen nerifrån förut. Nu är vi högst upp. Och det här är alltså en helt naturlig klippformation. Som man har gröpt ur och gjort massa rum. Jättehäftigt, verkligen. Och här uppifrån ser man då hela Kappadokien åt alla väderstreck. Jag är faktiskt inte tagen av detta. Nu ska vi göra något spännande. Här under mig finns nämligen en underjordisk stad. Och här är ingången. Nu ska vi gå ner här. Det är alltid 16 grader och väldigt mörkt. Hoppas ni att ni får se någonting. Jag tar helt klart av mig glasögonen. Ni ska få hela historien om varför staden finns. Under det första århundradet efter Kristus fick kristendomen fäste i Kappadokien. Inte helt utan motstånd. För att komma undan sina fiender och motståndare sökte sig folket under jorden.
blå pil, väldigt viktigt att hålla reda på, det är upp. Upp om man får lite panik, för det är nästan lätt att få lite klaustrofobi här nere. Och röd pil, det är ner. Och vi ska ju ännu mera ner. Många meter ner ska vi. Och det här är huvudtunneln som är riktigt lång och trång. Och eftersom jorden är så här porös så var det lätt utgrävt. Folk bosatte sig i grottor och med tiden blev det både kyrkor och hela städer under jord. Som här i Derenkuyu. Så, nu är det 8 meter kvar. Så har vi nått botten, så långt som de har grävt ut nu alltså. Nu ska vi se. 3, 2, 1 och 0. Det var faktiskt nere. 85 meter under jorden. Jag har nått målet då. Tio minuter eller någonting tog det att ta sig ner här. Det är läskigt att veta att det tar 10 minuter upp igen. Det tar kanske ännu mer tid innan man vet att man kan vara uppe på jorden igen. Eller vad den heter. På jordskorpan, ytan. Här kommer syret då. Nej, jag går upp. Ah, världen är kvar. Man vet nästan inte. Det är en halvtimme under jorden och det känns nästan som allting kan ha hänt medan jag varit borta. Björn Skifs kan ha fått en ny hit. Oljepriset kan ha gått upp eller ner, jag vet inte. Men underjordiska stan, den var spännande. Den får man inte missa om man åker hit. Pris för att gå ner och upp i den underjordiska staden, 70 kronor. Och man kan fortfarande bo i grottliknande hotell. Det är klart att vi ska få se hur det ser ut inne i ett sånt här litet grottboende också. Jag var jättenyfiken själv innan jag fick gå in. Så här är det. Ganska lågt i tak. Tur att man inte är Lasse Berghagen. Det här är alltså ett urgröpt berg måste vi kunna säga. Det har gröpt så här. Och det så ser man ju här. Både i tak och väggar. Se så enkelt man kan göra små soffor. Ett fönster med utsikt också. Ganska mysigt faktiskt. Och man sover väldigt gott här också. Och ikväll måste jag gå och lägga mig tidigt för att vi ska upp redan 4:30 imorgon bitti. Jag fattar inte varför vi måste flyga så tidigt, men så dags är det. Sen baharın ilk günüsün. Dinler ruhumu dinle. Sesini duyuyorsun. Fantastisk upplevelse som startar tidigt på morgonen. Av den enkla anledningen att sen blir det för varmt för en varmluftsballong att flyga. Den här turen tar mellan 1 och 1,5 timme och kostar 2100 kronor. Och resan till Turkiet kostar mitt i juli 4300 kronor för del i en tvårumslägenhet. Men för bara 1300 kronor mer kan du stanna en vecka till. Flygtiden från Arlanda till Antalya är 3 timmar och 50 minuter.